det kommer se ut så här. Och det första man börjar med att ta en kam. Och då tar man sidorna. Och man ska ha sån här kam och lite vatten. Och då börjar man göra så här. Allt ska ner. Efter att man har gjort det här ska man ta upp håret så här. Och då ska man göra så här. Och så får man detta. Och så gör man så här. Alltså först så. Sen drar man upp det igen. Upp. Och så gör man så här. Då kommer håret se ut så här. Och sen ska man välja vilken färg man vill ha. Och nu har vi här vit och grön. Då börjar vi med vita. Och så ska vi spraya här. Så. Nu ska vi ha gröna. Och då ska vi ha gröna här i mitten. Då behöver man lite till kammen. Så det går upp. Så behöver man vita igen. Då ska man spraya. Och då får ni kolla på vad det blir. I slut kommer det se ut så här. Det är grönt här längst uppe. Vit på båda sidorna. Och vit på andra sidan.